Men annars så vet jag att jag mår som bäst av att egentligen lämna telefonen och datorn helt hemma. Jag älskar att bara kunna åka iväg och vara i nuet och uppleva det som är runt omkring mig. Det är det som jag trivs absolut bäst med, och att just alla sociala medier och all den inputen är någonting som jag tycker kan vara stressande och få mig att må sämre om det blir för mycket. Och det är någonting som jag är medveten om, så jag försöker att vara inne på sociala medier och sånt så lite som möjligt egentligen. Vad är det i sociala medier som kan få dig att må sämre? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.